inspelning. Så japp, då tittade vi förra gången på lite kort om system. Införde vi som begrepp. Vi har tänkt oss en svart låda som råkar vara blå på det här pappret då. På det här viset. Och sen så tänker vi i banorna. Ja, spänning, ström, effekt. Någonting där vi har en insignal och sen så vill vi, eller liksom någon, något som exciterar någonting och så vill vi mäta någonstans i vår krets. Det kan vara en högtalarsignal. Vi har en utgång från förstärkaren som går in i högtalaren. Hur ser ljudet ut på högtalarens utgång då till exempel? Och så ska vi skruva upp det här lite grann nästa föreläsning, alltså imorgon när vi pratar om filter och sånt där. Då kommer vi också börja mer och mer hantera det som om det vore ett system då helt enkelt. Och sen så hade vi förra gången då så sa vi att det kunde ha en insignal som typiskt kanske innehöll en DC-signal. Och sen så innehöll den någon slags okänd signal. Någon spänning som rör på sig enligt något slags kortfattat i tidsperspektiv då, fönster. Och sen så hade vi en sinus med en amplitud och en vinkelfrekvens gånger tiden och så hade vi en fas phi x. Och ja, jag ska som vanligt inte försöka rita så mycket sinus här för de blir alltid så orediga då. Men någon form av sinus som så att säga pågår i all evighetens evighet där. Och så en statisk signal eller nivå DC, en transient tillfällig, transient kallade vi det. Och sen så hade vi en stationär signal här då. Någon slags evighetssignal som ligger på och snurrar då. Och då visar det sig ganska elegant att vi får på utgången då på grund av att det här är ett så kallat linjärt tidsinvariantsystem, LTI då. Så kommer det ha en, ja, ett linjärt svar helt enkelt. I av t och som plus y hat sinus omega t plus phi yngve här då. Så den får också en DC-term och den får en transient-term och så får den en stationär signal här också. Och då var det så elegant, sa vi förra gången, att de här DC-termerna, alltså x0, y0, den hanterar vi med likström. Sen hade vi den här tillfälliga, vad ska vi kalla det, insvängningsförloppet. Ni vet förra gången så tittade vi på en RC-krets som gick upp så här, som laddade upp kondensatorn. Det var ett tillfälligt insvängningsförlopp, även om det faktiskt existerade för evigt, visade vi förra gången. Och på grund av exponentialfunktionen, men inom en viss tolerans så svänger den upp här. Den löste vi med hjälp av differentialekvationer. Vi gjorde en uträkning förra gången. Vilket, ja, krävde lite såna här tabellansatser att har vi en signal av en viss typ, om x till det här ser ut på ett visst sätt, ja, då plockar vi fram tabellsamlingen och så hittar vi ett mönstersvar och så pluggar vi in det i modellen eller den matematiska formen och ja, använder oss helt enkelt av ett ganska definierat mönster då från matematikerna och tagit fram åt oss. Lite krångel på det. Och sen så gjorde vi något liknande med, även med det stationära förloppet. Det var också differentialekvationer. Men det visade sig att när vi gjorde differentialekvationer kunde vi i alla fall jobba på ganska straightforward i olika steg. Sinus plus cosinus och så finns det en massa trigonometri för att slå ihop sinus och cosinus. Och så kunde man räkna ut fas och amplitud till slut. Vi landade då förra gången i det faktum att följande gällde. Om vi tittar på de här uttrycken då, dels så skippar vi likström och vi skippar transienterna för nu. Det står plus här emellan, vilket innebär att superpositionsprincipen gäller. Jag kan använda mig av x0 för att räkna ut y0 och göra en likströmsanalys. Jag kan använda den här tillfälliga signalen och räkna ut den där tillfälliga med differentialekvation och summera ihop. Och sen så kan jag göra samma sak, jag lägger på en stationär signal och räkna den stationära på utgången.
enligt superpositionsprincipen. Så jag får de här tre som jag bara kan summera ihop på slutet om jag känner för det. Det ska vi titta lite grann på när vi återkommer till, eller när vi kommer till halvledartekniken då. I alla fall, om vi då tittar på det, precis den här slutsatsen då, att sinus in, kan vi lika väl skriva in här igen, sinus in, sinus ut, gäller ju för linjära system då. Så att skicka in en sinus, få ut en sinus. Och sen så har man det där fina med trigonometri, att vi kan identifiera term för term, så att en amplitud identifieras mot en amplitud, x-hatt mot y-hatt, och fasen motsvarar fasen då, eller fasen på ingången motsvarar fasen på utgången då, är på sättet de kopplar här. Så att vi har någonting i stil med följande, att x-hatt, om jag skickar in x-hatt och phi x här då i mitt system under premissen omega t, eller omega frekvensen, då får jag också ut en amplitud och en fas phi yngve här som är den här linjära funktionen. Och då visar det sig att vi har ju en hel verktygslåda här. Med hjälp av Eulers formel förra gången då, så sa vi ju att en sinus kan vi representera med det här komplexa talet x hat gånger e upp till i phi x. Och det motsvarar då representationen på utgången e upp till i phi yngve här då. Så att den här, ja, vi kan skriva upp Euler här så får vi lite repetition där också. Med hjälp av Euler då så kan jag skriva en sinus som det här komplexa talet, den här representationen. Och i och med att jag vet att den här kopplingen finns mellan amplitud och fas, ja, då kan jag göra samma typ av argumentation här då i mitt komplexa talrymd här då. Så återigen, bara ett extra fack i verktygslådan här som vi plockar fram för att hjälpa oss då. Så låt oss bara ta en quick repetition av komplexa tal. Och sen ska vi börja titta på geomega-metoden och köra ganska mycket exempel idag. Så vi har en komplex talrymd som, ja, det är en tvådimensionell rymd. Så att vi brukar ju rita upp det här med ett talplan på det här viset. Vi har den reella talaxeln här. Och så har vi den imaginära här. Det var en fråga här på den förra här. X är input, ja. Och y är output, så att säga. Och sen vad vi lägger på kan vara ström, spänning eller effekt, så att säga. Komplexa talrymden på det här viset. Och sen så brukar vi definiera en vektor. Eller ett komplext tal är då den här punkten. Här. Så där. Och vi har en vinkel mot vår reella talaxel. Vi kan mäta av här ett reellt tal som brukar kallas för A i de flesta böcker. Och B här då. Och det komplexa talet då i sin tur är A plus JB. Säg att vi kallar det för X för skojs skull. Och varför skriver vi J här? Brukar vara en återkommande fråga. Ja, det är för att vi inte ska blanda ihop det med I då, som vi använder som ström i den här kursen. Men det är precis samma. Och i MATLAB går det bra att skriva J och I. Vi brukar ju definiera, eller jag vet inte om det är en definition egentligen, men följande brukar ju ofta stå som någon slags halvkryptisk definition av den där J då. I vår värld är J en rotation. Så multiplicerar någonting med J så betyder det egentligen att det roterar 90 grader. Då. Så att för mig, som vi ska se strax då, så hjälper J mig att snurra en vektor här. Då. Helt enkelt fasen på den där talet eller vektorn. All right. Vi kallar den där för phi, vinkeln som jag precis pratade om, eller fasen. Det vill säga den vi egentligen har tittat på precis innan på förra sidan.
Och den här orangea då är exakt, det vill säga längden på den här vektorn, storleken på det komplexa talet. Vi ska rita bara en vektor till här nere för skojs skull till ett annat komplext tal. Vi då har ett B' och ett A'. Och så har vi då också en vektor, förlåt, en fas, och den definieras så där. Bara så att vi inte glömmer bort de här som ligger på undersidan, eller vad vi ska kalla det då. Att fasen måste ju alltid utgå från reella talaxeln här då, och gå runt hela vägen. Så att fas kan ibland få lite sådana här. Ja, vi ska titta på det sen när vi räknar på det. Men det är ofta bra att rita upp det så här lite. Om man är lite osäker på vad, om man har negativt A och ett negativt Bertil här, så var ligger liksom vektorn och var är min vinkel? Det är bra att hålla reda på det, för det är lätt att tappa bort 180 grader till exempel på grund av det. Så vi ska återkomma lite strax till det här exemplet. Vad gäller? Jo, vi säger att x hat, det är lika med längden på vektorn, det är absoluttalet av x. Och enligt Pythagoras sats så är det här då lika med roten ur a kvadrat plus b kvadrat. Ja, inga konstigheter. Längden på en vektor. Phi är vinkeln eller fasen. Och den är ju enligt Pythagoras sats också då, eller trigonometrin är det väl snarare, arktangens motstånd genom närliggande då. Bertil genom Adam här. Så jag vet ju att jag har en vektor eller en sida på min triangel här som är Bertil hög. Och sen har jag Adam ut här längs axeln. Så att vinkeln är arktangens B genom A. Så vi är lite på the basics här. Och då ska vi se upp på det här andra exemplet då. Att om vi tittar på den här vektorn och vill definiera den här vinkeln. Och bara utan i blindo så att säga. Säg att jag har räknat ut ett tal x lika med minus 3 minus 4j till exempel. På det här viset. Och sen så pluggar jag bara in det där i min räknedos eller någonting. Fi lika med arktangens minus 4 genom minus 3. Det där är ju b prim. A'. Då ser vi att det där är uppenbarligen identiskt lika med arktangens 4/3 då. Så att det finns ju en risk att minus försvinner här. Om man inte ser upp. Och bara slår i blindo och tror sig få den vinkeln fi här istället. Men egentligen måste vi lägga till 180 grader. Så det här kräver någon slags ögoninspektion då. I MATLAB förstås och Python, om man matar in det här talet och ber den räkna ut vinkeln som kallas för arg för övrigt, argumentet eller angle ibland då, beroende på vilken räknedosa man har, då kommer den själv förstås förstå att det är minus minus och lägga till 180 grader här. Men tar man fram sin gamla dosa och bara slår så kan det bli fel här då. Och det är samma sak om det står minus 4 genom 3 eller om det står 4 genom minus 3. Det gäller att hålla koll på vilken av de här kvadranterna vi befinner oss då. Så trivialt tips så, men det är ofta lätt att glömma bort de där basic-sakerna. Och missar man 180 grader, då är det samma sak som att man plötsligt säger att en ström pekar åt andra hållet då. Det blir minus istället för plus. Så att det är synnerligen relevant att få med den där fasen då. På rätt sätt. Och dock, vi är ganska på färdiga med komplexa tal egentligen. Vi kommer öva vidare på det här. Vi behöver ta upp konjugat också, för den dyker ofta upp här. Konjugat. Den säger att konjugatet av x, stjärna brukar vi kalla den. Den är lika med a minus jb, det vill säga vi växlar tecken på imaginära delen.
Skriver vi det där på den här andra formen så är det här då lika med x hat gånger e upphöjt till minus j fi. Jag skrev aldrig upp det här på polärform, det glömde jag, ursäkta mig. Den kom jag in med. Polärform har jag glömt. Så x kan vi skriva på två olika former, a plus jb. Det är sin tur lika med x hat gånger e upphöjt till j fi. Sådär. Och x hat har vi definition här och fi har vi definition där. Så att vi har ett hopp mellan det som kallas för kartesiska koordinater och det som kallas polärform. Och ja, det säger sig ganska självt att det är ganska smutt att kunna skriva det på den här formen då, för då hittar vi amplituden på våra sinusar och fasen på våra sinusar direkt i uttrycket då. Det är inte lika tydligt i den här rackan här då. Vi har en sista punkt vad vi ska göra med konjugatet här också. Vi har att följande gäller om jag tar x gånger x stjärna. Då ser vi att det är lika med, och då kan vi ta den här polära formen till exempel x hatt gånger e upphöjt till j fi. Där gånger x hatt gånger e upphöjt till j och så minus fi här då. Enligt definitionen där. Och då kan jag multiplicera ihop de här. Då står det x hatt i kvadrat gånger e upphöjt till j fi minus j fi. Om jag tar två exponenter och multiplicerar dem så summerar ju exponenterna. Och då ser vi att det här blir lika med noll. Så det här är lika med x hatt kvadrat. Vilket i sin tur är lika med absolut beloppet av x i kvadrat. Längden och vektorn i kvadrat. Då. Så den här kommer dyka upp när vi pratar effekt och sådana här saker. Kan göra en sista liten tipsräkning också här. Ganska ofta får ni ett uttryck på följande form, 1 inom x. Och då gäller ju att det här kan vi skriva, om vi tar den andra formen nu för skojs skull, a plus jb. Och då kan jag skriva det som a minus jb genom a plus jb, a minus jb. Jag förlänger med a minus jb, täljare och nämnare. Och tittar man på det här så får vi a kvadrat plus ajb minus ajb. Och sen får jag minus j kvadrat b kvadrat. Men j kvadrat i kvadrat är lika med minus 1 enligt vår definition av j. Så det här då är lika med a minus jb genom a plus a kvadrat plus b kvadrat. Vilket i sin tur är lika med a minus jb genom absolut beloppet av x i kvadrat. X hatt i kvadrat då. Varför vill man göra så där? Ja, det är en smaksak förstås, men ibland så för ögat så kan det vara smutt att få bort komplexa tal i täljaren här. Här är ju ett rejält tal bara, och då får jag ett komplext tal i täljaren då, som är ja, mentalt enklare ibland att hålla reda på. Smaksak som sagt. Och så finns det en massa annat här vi kan roa oss med om man vill. Jag föreslår att ni stöter på det på lektionerna och övar vidare. Vi kommer titta mer på det här när vi pratar filter sen också imorgon. Så låt oss lämna de här grunderna och börja komma in på dagens tema. Fler tips. Det finns någon liten video man kan titta på där också. Så komplextalsräkning viktig och ska väl sitta som någon slags rinnande vatten och förkunskap till den här kursen på något sätt. Men nu får ni ju en applikation för det, vilket är ganska elegant. All right. Låt oss hoppa in på J-omega-metoden. Då är egentligen första steget.
Då ska ni, ja, givet att vi har ett schema då förstås, vi ska ju göra någon slags analys av ett nät eller sådär. Så första steget är att ersätta alla, säg vad ska vi ta? UAT för skojs skull tar vi som exempel här då. Alla U hat gånger sinus omega T plus phi urban. Alla de ersätts med en U hat gånger E upp ett i phi urban. Lika med ett U som ett komplext tal här då. Och då ser vi att omega T flög all sin kos här då. Den ska inte vara med i uttrycket. Och varför ska den inte vara det? Ja, det är för att vi behöver inte titta. Vi skulle kunna ta med den, men vi behöver inte titta på den. För den är bara överflödig och stör oss på vägen. I slutändan så pluggar vi in den bara. Och så samma för i av t. Då, så skulle vi ha ett i-hatt till exempel. E upp ett i för Ingvar. Lika med Ingvar då. Och det där gäller ju för hela nätet. För alla möjliga slags storheter här och var i vårt nät då, som vi söker eller behöver använda oss av på vägen. Potentialer, strömmar, effekter. Sen ska vi också ersätta då de här komponenterna som vi har skissat på i slutet av förra föreläsningen. Spolen, kapacitansen och resistansen här då. Och vad gällde för de här? Jo, det gällde följande, att en resistans då ersätter vi med en svart låda. Och så inför vi en ström genom den. Ingvar kallar vi den bara. Och över den så får vi ett komplext tal urban. Och Rickard då. Och vill vi vara smidiga så sätter vi R här och var då, bara för att ha ett index. Och vad händer med kondensatorn, ja, den blev också en svart låda och den får en storhet som vi kallar 1J omega C. Och här då så får vi I Cesar och U Cesar över den. Och för spolen så gällde samma sak. J omega L blir operatorn där, eller storheten. Och IL och UL över den då. Och sen så gällde helt enkelt omslag för alla de här på det där fantastiskt eleganta sättet då. Så att UR är lika med IR gånger R. UC är lika med 1 över J omega C gånger IC. Och UL är lika med J omega L gånger IL då. Och den som är lite ivrig på matematik här och har börjat sniffa på transformlära så kan vi bara anteckna här att den här multiplikationen med J omega, den motsvarar på något sätt den här DDT-operatorn. Så att egentligen så är det en så kallad operator som man gör då. Så att om jag multiplicerar någonting med i omega så är det egentligen samma sak som att säga att jag gör en derivata i tidsdomänen. Men det är det här som är så vackert med transformer då. Så det är egentligen första steget. Gör bara det här. Ersätt med komplexa tal. Två, lös med Likström. Likströms teori. Inte krångligare än så egentligen. Och sen är vi så att säga hemma. I sista steget då. Tredje. Tredje steget då har vi räknat ut. Något U kanske eller någonting någonstans. Ska vi kalla det det. Säg att vi har räknat ut U. U okänd. Den har vi fått fram som ett komplext tal, U okänd hatt, gånger E upphöjt i J, phi, U0 till exempel. Någonting sånt har vi fått ut av den här operationen vi har gjort. Då. Det här skulle ju kunna då också förstås vara någon slags A plus JB här. Då. Och så ska vi då helt enkelt bara svara. Och då ska vi återgå till tidsdomänen från den här komplexa talets beskrivning. Då.
Och då är det bara identifiera rakt av. U0 identifierar vi där. Fasen identifierar vi där. Och då är svaret helt enkelt att U0 av t är lika med U0 hatt gånger sinus. Omega t får vi hämta upp då från tidigare. Och sen så får vi fi urban 0 här då. Och krångligen så är det faktiskt inte. Så enkel är transformteori i elektroniken. Vi blir av med alla derivator och vi multiplicerar med komplexa tal och behöver göra det här hopp in i transformen, göra beräkningarna och hoppa ut ur transformen igen och svara då. På det där viset. Så ganska enkelt. Så vi ska jobba vidare lite grann och bygga upp lite saker till. Och sen så ska vi räkna exempel på det här. Så låt oss ta... Ja, vad ska vi ta? Vi kanske tar exempel. Det är nog lika enkelt i exempel. Så att jag tänker mig att vi bara hittar på att vi har... Här har vi ett R och ett C. Så här. Och sen så vill jag skapa en ström genom det här. Eller jag kanske lägger på en ström genom den här kretsen. Och vill räkna ut strömmen genom den där resistorn här. Så R och C. Och sen vill jag räkna ut IR av T. Givet att jag har matat in en I av T här. Det där är väl ett ganska smidigt litet exempel. Så kommer vi införa ett par begrepp av det här också. Ja, då skulle man ju återigen här kunna lägga på diverse derivator och annat krångel. Men istället ska man ju förstås ta i omega-metoden här rakt av. Vi skrev inte upp här vad i av t, men vi kan väl hitta på något i av t då. Är lika med, säg att den är lika med 1 ampere gånger sinus, och så krånglar vi inte till det med någon fas här nu, utan den är lika med 1 ampere gånger sinus omega t, och så säger vi att omega är lika med 1 radian per sekund. Så blir det enkelt att räkna. Vi kan också säga att R är lika med 1 ohm och Cs är lika med 0,5 farad. Stora tal, men det spelar ingen roll var. Vi kommer räkna symboliskt tills dess att vi sätter in värdena på slutet i alla fall. Så i omega säger att vi ska ersätta det här då med följande. Vi ska ha en svart låda för Rickard, den är inga konstigheter. Vi ska ha en svart låda för Cesar. Den ska vi då ta 1 genom J omega C. Och egentligen vet vi värden på C och omega här då, som vanligt är det alltid bra att vänta med att sätta in värdena till så sent som möjligt i lösningsgången. Och sen så hade vi Ingvar här, och då sa vi enligt omega-metoden här att vi skulle ersätta alla storheter med de här uttrycken. Så här vet jag att vi har i hatt gånger e uppe till j fi i. Så där. Och sen så letar jag efter ir här då. Och ja, det är ju så att säga nästan hemma här då. För här kan vi applicera en strömdelningsformel. Den har ni tittat på lektion, och den finns en separat video på YouTube. Vi hann inte titta så mycket på den på föreläsning 2. Men tittar man på strömdelningsformen så vet vi att IR är lika med strömmen som går in, hela den här. Den kallar vi för I så länge innan vi sätter in uttryck. Den är lika med I gånger den andra ledens genom summan av båda, om vi hade två grenar på det här viset. Så den är då lika med 1 genom J omega C genom summan R plus 1
J omega C. Så jag kan helt enkelt räkna rakt av här bara med komplexa tal. Och ja, alltså antingen så matar man ju bara in det här direkt i MATLAB. Vi har ju allting serverat och MATLAB skulle direkt ge oss svaret här då. Men ibland är det ju smutt att bara skriva om det lite så man ser vad det står på pappret. Sådär. Så det här då är lika med, jag kan förlänga med J omega C upp och ner så att det här är lika med Ingvar. J omega C multiplicerat. Ja, då blir det bara ett kvar där uppe. J omega C multiplicerat med den här termen. Då får jag 1 plus R gånger J omega C. Så det här är lika med 1 genom 1 plus J omega R C. Sådär. Och ja, då har vi återigen en sån där term. Där står J omega i nämnaren. Vill man så låter man bli och vill man så gör man. Det här kan jag skriva om då på det där sättet som vi sa på räknereglerna med de komplexa talen. Att jag kan skriva det som dess konjugat i täljaren. Så där och ett absolut belopp här nere som då är a kvadrat plus b kvadrat. Så det är då lika med 1 plus, och här får ju inget j följa med i bilden utan realdelen är ettan och imaginärdelen är ju allt det som inte är j så att säga. Det är j gånger imaginärdelen. Så omega är c i kvadrat här då. Och give or take vad man tycker om det här plus och minus. Fördelen med att skriva det på det här viset är ju att jag ser lite grann var i det här komplexa talplanet jag ligger. Det där är ju ett reellt tal och här står då ett positivt tal minus en negativ imaginärdel här. Så att då vet du att det ska ligga här nere någonstans. Så jag skulle förvänta mig en ganska stor vinkel för jag ska mäta från x-axeln där, eller den reella axeln. Så det är lite därför jag tycker det är smutt att skriva det på den här formen då istället. Hockeydock, då är vi väl egentligen framme vid svaret. Vi ska bara sätta in värden om det så att säga är intressant. Så vi har det här uttrycket och vi har omega r och c och i 1 här då. Och sen så vet vi också att fasen phi i är 0 då, för det står ju så att säga indirekt plus 0 i fas här då. Så att det här uttrycket då kan jag ju skriva på följande form eller numeriskt. Som, ja, vi säger i är då lika med 1 på toppvärdet här, gånger e upphöjt till j 0. Exponenten av 0 är ju lika med 1 så vi kan strax stryka den. Och sen så har vi 1 minus 1 gånger 1 gånger en halv, 0,5 j, genom 1 plus omega rc, ja, i kvadrat, så det är 1 plus 0,25 här då. Så det här är då, ja, ettan försvinner och kvar har vi det här. 1 minus 0,5 j genom 1,25. Ett komplext tal. Och då är det väl vettigt att plocka fram MATLAB i vanlig anda. Så ska vi se, ser vi inte riktigt uttrycket där, men 1 minus 0,5 j genom 1,25 kan man då mata in direkt i MATLAB. Så om jag switchar över här så här, och så skriver vi MATLAB rakt av, parentes 1 minus 0,5 j genom 1,25. På det här viset och så får jag ett komplext tal. 0,8 minus 0,4. Nu skriver jag det på pappret här så återkommer vi till det strax. 0,8 minus 0,4 j. Och MATLAB är smidigt på det här viset. Vi kan tilldela den här a lika med, eller i kallar vi den, ir. Lika med det där. Och sen så kan jag skriva abs ir bara så får jag toppvärdet. Så
Jag skriver på pappret här under tiden. I-hat är ungefär lika med 0,8944. Och sen så har vi angle IR. Och då får jag att den förstår att vi är i den där kvadranten då. Så phi, och MATLAB svarar i radianer. Så minus 0,4636 då. Så låt oss hoppa tillbaka till pappret. Ser ut på det här viset. Och då kan jag bara svara. Svar. IR av T är lika med ungefär om man vill 0,89 sinus omega T. Omega visste ju var en radian per sekund, så då blir det T där. Minus 0,46 ampere ska vi ha där. Och det är allt vi behöver göra. Ganska smidigt. Vi bryr oss inte om minustecken och plusisar och annat här, utan allting döljs i fasen här då. Ett minustecken framför uttrycket här är samma sak som att jag lägger till 180 grader eller pi då, i radianer på min fas. Så låt MATLAB bara jobba på här och räkna ut något och sen skriva in det där. Det spelar inte så stor roll så att säga. För oss är fas. Ja, det kan innehålla ett minustecken så att säga. Vi behöver inte fundera så mycket på åt vilket håll signalen går då. Det handlar bara om en fasförskjutning här. Så. Just det, vi hade ett litet begrepp här. Vi tar det, det hinner vi innan rast. Så det här ja, förtydligar ganska, tycker jag, enkelt det här blir då. Och som sagt, den här hade jag ju kunnat matta in direkt i MATLAB då, i och med att jag vet allting. Så jag behöver liksom inte ta de här extra stegen. Men vi gör det bara för framställningens skull. Så låt oss bara ta en definition här på sista sliden innan paus, och sen kommer jag lägga på pollen där då. Föreläsning 5 är det, inte 6. Vi ska definiera någonting som vi kallar för impedans. Och det är alltså ett komplext tal. Tal. Och vi kallar det för Z, och det innehåller en realdel R och den innehåller en imaginär del X. Och då är det här det som vi kallar för den resistiva delen. Del. Och det här är det som vi kallar för en reaktiv del. Vi definierar någonting vi kallar för admittans. Ni som har hört talas om vissa studentföreningar känner igen detta ord. Yngve lika med 1 över Cesar. Och då är det här lika med ja, G som dyker upp här då. Konduktans, en konduktiv del. Och sen så har vi en annan imaginär del där då. Två definitioner bara som inte, vi behöver inte fördjupa oss speciellt mycket, utan det handlar bara om att när vi till exempel har parallellkopplingar eller någonting så här av saker, så kommer vi ofta räkna om det där till en svart låda som heter Z här då, som innehåller båda de här komponenterna och antar ett komplext tal. Och då kallar vi det för impedans istället, alternativt admittans som används ibland, framförallt nordanalysen då. Så bara ett sätt att få lite nomenklatur här innan vi jobbar vidare. Bra, så att efter rast, och jag har förberett lite här mest för att kunna peka lite. Det här materialet finns ju, dels i övningsboken förstås, och även i PowerPoint-förberedelse eller föreläsningsmaterialet. Och ni har även en liten multisim-länk som ni kan klicka på för att titta. Vi ska köra en liten quick call strax. Så egentligen tycker jag det här sammanfattar väl det mesta egentligen. Ska vi se. Vi har vårt nät på det här viset. Jag vill räkna ut I av T.
Då skulle jag behöva räkna ut en spänning här kanske i den noden, över den, till den noden, så över Rickard då. Och sen har jag omslag där jag skulle kunna räkna ut I och T då. Spänningen över Rickard, genom Rickard då. Och då säger sig nästan ganska omedelbums här då att skulle man försöka lösa det här med hjälp av traditionella differentialekvationer så skulle vi har tre stycken komponenter här som deriverar, så vi skulle få en tredje ordningens ODE då. Och lösa den blir ja, en utmaning, för att uttrycka det milt då. Så att det är liksom det är snudd på en no-brainer så att säga att gå 10 omega då. Så det gör vi. Och då gör vi den här stegen att vi ersätter enligt G-omega-metoden då. Så alla sådana här ska bli svarta lådor. Ja, vita lådor i det här fallet. Och med de här operatorerna då, 1 över J-omega-C och J-omega-L på det här viset. Och vi inför komplexa tal som storheter. Så I Rickard som jag söker här, den kommer jag kunna skriva som en I-hatt gånger E upphöjt till J-fi, I då. Eller på kartesisk form, men jag föredrar det här. Bombar in det flera gånger i bakhuvudet på er då, att vi ser ju direkt amplituden och fasen i våra spänningar och här och strömmar. Och likadant då med precis det argumentet då att vi vet att spänningen in, eller i alla fall den spänningskälla på vänsterkanten, E av t, kan vi skriva som 10 gånger sinus omega t. Omega var 1000 rad per sekund. Plus pi halva stod det i uppgiftsställningen där då. Så det är helt enkelt fasen på min spänning då. Det är ju inget som säger att inspänningen måste ha en fas på noll här då. Och då blir ju uttrycket E 10 upphöjt E upphöjt J fi E. Så 10 gånger E upphöjt J pi halva. Och vill man bara för sakens skull mentalt förstå vart den här pekar, då kan man göra sitt diagram. Komplexa tal här. Och så har jag en vinkel på pi halva, det är ju 90 grader, så det är helt enkelt upp där då. Det är min lilla röda, lite större sådär. Så det är den vinkeln här, är ju pi halva. Så att jag har ju helt enkelt ett pekare, en vektor som pekar rakt upp här. Så att den här e upphöjt j pi halva är ju helt enkelt lika med j, så att hela det här trycket är lika med 10 j då. Så där. Vi har alla uttryck här. Vi skulle kunna sätta in här. Vi ska göra det strax numeriskt. Men vad är det vi ska göra för att räkna ut en ström? Ja, det är ju förstås nodanalys då. Så då ska man identifiera antalet noder i nätet. De ställen som har minst tre komponenter kopplade till sig. Och gå från vänster, det är ju inte den där punkten för den har bara två. Den här har tre komponenter, en spole och kondensator och en resistans. Så det här är ju en nod. Och här borta har vi tre komponenter. Så det här är en nod. Och sen tipset som vanligt är att överdriva lite grann, så att säga, när ni ritar. Och sen här nere då har vi en stor nod med fyra komponenter. Sådär. Enligt nodanalysen då. Och det där skippar vi. Och nästa steg är att jorda en nod också. Och mitt vanliga tips är att jorda den nod som har flest grenar kopplat till, så får man mindre att skriva. En bra ingenjör är en lat ingenjör. Så, man gör det enkelt för sig själv. Så vi jordar den där. Och kvar har vi två noder då. Och då är det bara att göra ögoninspektionsmetoden på det här då. Så får vi med det i samma veva då. Och ska vi se om vi kan lyckas med att lägga den så den syns. Samma papper, jag stryker över det där lite grann. Så. Och så ska vi helt enkelt göra en G-matris då, men i det här fallet blir det en Y-matris då. En admittansmatris istället. Så Yngve är lika med. Och vi har två stycken obekanta noder, så att det här blir en 2-2-matris. På det här viset. Som ska ha med nod 1 och nod 2 att göra. Och nod 1 och nod 2 att göra. Just det, vi satte aldrig vad noderna ska heta här förstås. Det måste vi göra.
Den där får heta V1 och den där får heta V2. Då har vi koll på det också. Okej, så ett första cellen, första raden, första kolumnen. Ja, den ska vara negativ, har vi sagt enligt reglerna, parentes. Och sen ska jag då anteckna alla admittanser då, i det här fallet som kopplat till den här noden. Så från vänster har vi 1 genom Rickard. Från höger har vi 1 över J omega L. Och underifrån där, och här har vi den här som nästan, ja, kanske inte hälften av er, men väldigt många av er kommer tappa bort en extra ettan där då. Och det tappar man mest bort bara i farten oftast. Så det här är så att säga de olika deladmittanserna, precis som vi gjorde med konduktanser i första likströmsdelen. Och sen så kommer vi mata in det här som värden strax då och lösa den här med MATLAB. För MATLAB klarar alldeles galant av att lösa även komplexa matriser. Då. Det är inget konstigt för MATLAB. Här ska vi teckna alla admittanser som sitter mellan nod 1 och nod 2. Så nod 1 och nod 2, ja, det är ju 1 över J omega L då. Det är den där rackan som sitter emellan och ingenting annat. Och sen så gäller symmetrin, så här ska vi anteckna 1 över J omega L. Och sen har vi sista elementet, det ska vara minus, och så ska vi anteckna allt som har med nod V2 att göra. Admittansmässigt då, så att då ska vi ha 1 genom J omega L från vänster, den där, och den där är då samma slamkrypare där, eller vad vi ska kalla det, 1 över 1 över J omega C plus R, 1 över R här då, och sen är det klart. Så. Och dock, ja, frågan på chatten här då, varför är det 1 över R? Jo, men det är ju precis som ni jämför med konduktansen från likströmsdelen när vi gör nordanalys, så har vi alltid 1 över R. Vi har ju G-matrisen för likström, G, och då skulle vi anteckna 1 över R plus 1 över R, chosen dosan. Vi ska ju multiplicera den här matrisen med en spänning för att till slut få en ström. Så vi ska göra någonting gånger en spänning lika med en ström. Och tittar man på det här och jämför med omslag V lika med R gånger I, då ser vi att den där blobben måste ju vara 1 över R i någon form för att omslag ska stämma här då. Ska det inte stå 1 över R? De heter R båda två de här, så att de har inget index då. Och krok. J-matrisen, eller vektorn. Där ska vi anteckna antalet, alla strömmar som flyter in i noderna och anteckna dem med ombytt tecken. Så det som har med nod 1 att göra. Så här. Ja, vilka är det som skjuter in i nod 1? Ja, det finns bara en källa här och den skjuter in med positivt tecken uppåt. Alltså in i noden V1. Erik här då. Så då ska vi enligt metoden anteckna minus ombytt tecken Erik genom Rickard. Och den andra noden, ja, den ser ingen källa överhuvudtaget, så att det blir noll då, helt enkelt. Sådär. Ja, egentligen är vi ganska klara där. För att börja mata in i MATLAB om man vill. Numeriskt skulle vi kunna titta på det här och sätta, liksom, skriva ut de olika värdena här, men jag tror att det känns ganska onödigt faktiskt. Utan jobba vidare med algebra så långt ni kan. För annars så riskerar ni alltid att lyckas, ja, det är lättare att missa ett minustecken och ett plustecken här och var i min erfarenhet. Nolla var det fråga här, ja, V2 har ingen källa kopplad till sig. Om vi tittar på de grenarna som är kopplade till V2 här.
Här har vi omega L, här har vi omega C, här har vi Rickard. Det finns ingen spänningskälla eller strömkälla kopplad till den här noden. Så att det måste också bli noll här. Ingen källa kopplad till V2. Så ja, öva gärna vidare på den här ögoninspektionsmetoden, för det är den som är så att säga nyckeln till snabbheten i nordanalysen. Det som sparar väldigt mycket tid och huvudbry då. Så vi ska ägna någon sekund åt att bara dema då, kanske för videons skull. Här, den här koden finns ju på LISAM också då. Så att, och i PowerPoint-dokumentet. Så. Vi kan skjuta över den så. Och sen så ska vi då ha lite kod. Jaha, just det. Det fönstret ser ju inte dit. Så, nu så. Då har ni det här också i PowerPoint-dokumentet om ni vill titta på det då. Så att jag föreslår att man helt enkelt bara matar in det med algebraiskt helt enkelt. Så att omega lika med 1000, Rickard 1, Cesar 1 millifarad, induktansen 1 millihenry och sen det här Erik-uttrycket. Och då kan man skriva det på polärform också i MATLAB på ett väldigt enkelt sätt så att ni slipper fundera på att räkna om till kartesisk form i imaginärdel och realdel och sådant. Utan allting är liksom uppspesat här för att lätt klara av de här typen av beräkningar. Och sen så har vi den här matrisen, jag har skrivit G där och då ska vara en Y istället. Så. Och det här var precis det som jag skrev upp på pappret här då, som ni inte har framför just nu då. Men, ett genom Rickard, ett genom bla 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 och så vidare här då. Och den här J-vektorn, där vi hade Erik som sköt in genom Rickard och sen antecknar vi med negativt tecken. Så då är det bara att kopiera det här in i MATLAB. Så där. Och där gillar den inte kopieringen. Så. Där. Och vi definierar vi och sen så räknar vi ut V på det där viset och får två komplexa tal då i vektorn, så att MATLAB klarar lätt av att hantera komplexa tal i vektorform också då. Och ett uttryck för strömmen genom resistorn, och det är helt enkelt den där potentialen V2 minus jordpotentialen dividerat med Rickard enligt Ohms lag då. Och då kan vi låna den härifrån också. Och så har vi fått vårt svar. Det var inte så otroligt spännande fas då med de här numeriska exemplen. Men då kan vi som tidigare ta abs av i och angle av i då. Som i det här fallet är virtually noll då helt enkelt. Så att det visar sig att strömmen helt enkelt är 5 ampere. Toppvärdet på strömmen. Jag skriver det här på pappret så växlar vi kameran strax. Så i då är lika med 5 gånger sinus 1000 t plus 0, behöver vi inte skriva ut då, ampere. Så innan vi går vidare här så kan vi också plocka fram länken ni hade där till multisim. Så vi kan göra det här lite mer läsbart. Så där har jag helt enkelt kopplat upp det här nätet som är väldigt smidigt att testa sin uträkning och så. Erik, här är en klassiker att simulatorerna ofta använder hertz. Och vi hade 1000 radianer per sekund. Det är lite liten font för er här kanske, men det står 159,155 hertz här. Som är, vi vet ju att radianer är 2 pi gånger någonting. Så att vi ska ta 1000 genom 2 pi då. 1000 genom 6,28 eller något. Och då får vi 159 hertz. Så där får man se upp lite grann när man matar in i simulatorn. Så där. Och sen så, ja,
kopplar jag upp mitt nät, markerar med en prob I av T här på högerkanten, den gröna. Här, hur mycket ström går genom R2. Och transient. Och så kör vi play här. Det var lite lite kort tidsspann här. Vi ska köra lite längre. Så där. Så talar jag om för simulatorn att köra lite längre i den här koden då. Och ja, jag får ju skämmas då för. Där står det. Jaha, jag tittar på fel. Ursäkta mig. Vi kör lite längre till här. Vi ser att vi har en transient här i början. Det var den som förvirrar mig lite grann. Så låt oss köra 10 millisekunder. Så ni ser att det är lite lustigt i början på kurvan på den gröna här. Om den syns i, ja, kanske i min gubbe i vägen där. Jag drar den lite sådär. Så den gröna var lite konstig i början här. Så jag kör om så att vi får en period till då. Och det här i början då, som sagt, är den här transientförloppet som vi pratade om i början av föreläsningen. Att man får lite skräp när man slår på kretsen i början. Så man måste titta när vi har stationärt förlopp lite längre bort i tiden här. Och då kan jag gå med min kurva och sen så hittar jag att det står 4,98 står det där i min värld. Som sagt, det är väldigt liten font här, men i princip 5 volt då. Så att den gröna kurvan motsvarar då ganska väl det vi räknade ut då med avseende på peak. Sen är det alltid en frågeställning vad gäller fasen. Den fasen kan man mäta genom att mäta tidsskillnaden mellan de här två topparna. Den blå är vår inspänning E av T. Den gröna är den strömmen vi räknar ut. Och vi ser att det är en tidsskillnad här. Och det är samma sak som en fasskillnad. Man kan räkna ut fasen i och med att vi vet frekvensen. Och vi kan mäta tidsskillnaden på hur fasen lika med frekvensen genom tidsskillnaden. Förlåt, tvärtom, tidsskillnaden genom frekvensen. Det finns lite separata notiser om det, jag gör det inte just nu. Men räknar man ut den här tidsskillnaden och gör en operation så kan man se att det är ungefär pi halva eller 90 grader. Då. En fjärdedels periodstid helt enkelt. Ofta så hanterar vi lite styrmodligt. Om jag vill verifiera mitt resultat med simulatorn då tittar jag oftast bara på amplituden. Och är amplituden rätt, då är det väldigt ofta rätt på fasen också. Det är väl ett tips att skicka med. Så, bara en kort fråga. Hur mäter du fasskillnaden? Så här. Och sen kan jag mäta C1 och C2. Sen står det jättelitet här nere som ni nog inte ser. Men det står delta I här till 1,55 millisekunder. Och sätter man sig ner och gör matten för en sinus så kan jag ta då 1,55 millisekunder och jämföra det med en periodtid då. Så ska vi se, vi kan ju ta det när vi frågan ändå dök upp här, så MATLAB, så en periodtid, så frekvensen är lika med 1000 radianer per sekund genom 2 gånger pi på 159 hertz. Periodtiden där då är 1 genom 159 genom f då. Så 6,3 millisekunder är hur mycket sinusen tar i tid. Och sen så mätte vi, vad sa jag nu, 1,55 millisekunder. Så jag har mätt 0,00155 millisekunder mätte jag mellan topparna. Och så dividerar jag den med 0,0063 som har min periodtid. Och då får jag att det där är ganska mycket, en fjärdedel av periodtiden då. Och en fjärdedels varv helt enkelt. Så att om jag vill prata radianer så får jag då ta 0,2460 gånger 2 gånger pi. Då får jag 1,54, vilket är pi halva. Då. Så att det är egentligen inte, är ingen svår matte, utan mät tidsskillnaden, jämför med en tidsperiod och sen gör om det till radianer då, genom att multiplicera med 2 pi så har ni fasen. Okej, okay, tack så mycket. Du. Så, okidok, då
tänker jag att vi är egentligen ganska klara med exempeluträkningen här. Jag tycker att det här exemplet tar upp allt vi behöver göra. Vi går från tidsdomän till komplextalsdomän. Vi gör nodanalys. Vi räknar ut någonting, ett komplext tal. Vi omsätter det komplexa talet till en polär form med en amplitud och en fas. Och sen direkt går vi ut och läser av amplituden. Ja, inga roliga numeriska värden i det här exemplet, men vi läste ut femman och nollan då. Och sen så är vi tillbaka på tidsdomän. Så att, ja, tittar man lite på det här så är det inte många minuter att lösa en uppgift. Så här. Och så plockar vi fram simulatorn då för att testa vårt svar också. Så att vi i alla fall vet att kanske amplituden blir rätt, och så kan vi sätta oss och zooma in lite på fasen där om man vill verifiera det också. Så ja, en straightforward väg då kring problemet snarare än rakt igenom problemet då, som derivaterna hade lett in oss på. Och då behöver vi prata lite effekt också. Och det är nästa moment i det här. För effekt beter sig lite konstigt i växelströmsfallet. Eller konstigt är det väl egentligen inte, men ointuitivt kanske eller så. Och det har egentligen med att spolar och kondensatorer är element som inte förbrukar någon effekt. Ett motstånd blir varmt. Det är bara att slicka på närmsta element, höll jag på att säga. Alltså vi har någonting som har något motstånd, och då blir det friktion och då blir det varmt. En kondensator laddar upp sig och behåller energin ett tag, och sen så kan den lämna ifrån sig det senare under periodtiden. Så att har vi en sinus så laddar jag upp kondensatorn under uppkurvan så att säga på sinusen, och sen under nerkurvan så laddar jag ur samma mängd som jag har laddat upp den med. Och det innebär att den förbrukar liksom ingenting, den bara skifflar runt laddningen i nätet. Och finns det inga, ja, det kan finnas små parasitiska effekter förstås, men väsentligen så blir så att säga kondensatorn inte varm och inte spolen heller då, om vi bortser från de här parasitiska effekterna. Och det innebär att vi måste titta lite grann på hur vi ska hantera det där, kanske mest matematiskt egentligen snarare än mentalt. Och då kan vi plocka upp ett exempel, och det här är återigen då från PowerPoint och lite det som vi har tittat på tidigare. Om jag bara, vi ska inte räkna så mycket på det här, utan vi ska mest resonera och plocka fram lite begrepp. Och så ska jag skissa på lite matematik som vi ganska snabbt ska lägga åt sidan då, för vi har redan insett att det här med trigonometri är ganska krångligt egentligen. Så låt oss använda komplexa tal nu när vi har fått det. Så säg att vi har Rickard och L här, och ja, exemplet från boken här, eller PowerPoint. En ström I här. Då får vi en spänning UL och en spänning Urban R här. Och då skulle jag kunna roa mig med att skissa P av T lika med U av T gånger I av T för de här olika komponenterna. Det är det som kallas för momentan effekt då. Momentan effekt. Det vill säga mäter instantaneously vid tidpunkten T så att säga. Och T här då. Om jag nu skissar upp effekten för spänningen gånger strömmen genom Rickard här. Då kommer den se ut på följande vis. Och återigen så tar jag innan ber om ursäkt för min sinus. Så kommer den se ut på det här viset. Om man sätter sig ner och gör matten, som sagt, vi ska inte ägna så mycket tid åt matte här nu. Och gör jag det för spolen och plottar UL gånger I då. Då kommer den bete sig på följande vis. Sådär. Ja, det är väl ungefär det vi kan rita i den här kretsen. Vi har PR och vi har PL här då.
Så en momentan effekt över motståndet och en momentan effekt över spolen. Och då ser vi just den här effekten att, i dubbel bemärkelse, att PL då kan ta negativa värden, att den lånar energi. Så här laddar vi upp spolen med viss energi, sen skickar den tillbaka den under nästa period halva där. Och så lånar vi lite grann och så skickar vi tillbaka det. Men nettoeffekten här är noll. Medelvärdet av PL är lika med noll då, över tid. Däremot är det inte så för motståndet. Och det har lite med att ström och spänning går i fas med Rickard här. Så vi får en term sinus gånger sinus som blir sinkvadrat. Och sinkvadrat kan vi skriva om trigonometriskt som 1 plus någonting, bla bla bla. Och då får vi en liten etta i uttrycket där då. Så att det finns liksom ett medelvärde här för P Rickard här då. Visade sig. Medan PL är lika med 0 då. Och om vi bara för skojs skull skissa på varför är vi intresserade av medelvärde, ja det säger väl sig nästan självt här att om vi ska värma upp ett element så är inte jag speciellt intresserad av hur mycket effekt jag har i elementet under min 50 hertz inkoppling på vägguttaget så att säga. Jag vill ju veta hur många grader elementet har i medel när jag liksom har slapp på det. Så att medelvärdet är typiskt intressant då. Och definitionen av ett medelvärde av P av T är egentligen inga konstigheter utan det är ju 1 genom T. Och 1 genom T, en viss tid som vi integrerar över, det vill säga oändligheten typiskt då. Och 0 till T, och har vi en sinus så räcker det ju att integrera över periodtiden för sinusen. Vi behöver inte hålla på till oändligheten. Och sen har vi U av T gånger I av T med T. Och då tänkte inte jag gå vidare här egentligen. Det visar sig dock att sätter vi sinusar och sånt här krångel här och så låt oss skriva jobbigt här helt enkelt. Så med trigonometri. Utan vi vill komma till lite slutsats istället. Så om jag tar för PR till exempel. Som är min medeleffekt för motståndet. P Rickard av T. Som sagt, det finns gott om sidor i Sunes bok man kan läsa vidare på här. Då. Om jag sätter mig ner och gör den här matematiken, då kommer jag se att det här är lika med U Rickard hatt gånger I Rickard hatt. Och sen kommer jag få ut en tvåa här också. Det blir ett ganska kompakt uttryck av det här då. Så amplituden gånger för spänningen, amplituden för strömmen genom två. Och vill man så gäller ju omslag här också då, så att det här kan vi också skriva som UR kvadrat genom 2 Rickard. Eller i sin tur lika med IR kvadrat gånger 2, förlåt, gånger Rickard hatt genom 2. Och lämna som övning och integrera lite sinus här, men den här tvåan då dyker upp av den här sinkvadraten som vi har uttryckt. Och då ser man ju, för en ingenjör så är det här fruktansvärt jobbigt att behöva skriva den där tvåan hela tiden som följer med här. Så då gör vi en definition på så sätt att vi inför ett begrepp som vi kallar för effektiv värde eller RMS-värde. Och på ren svenska så bubblas det väldigt mycket om det i alla möjliga slags böcker och allting. Men det har med bara lathet att göra för att slippa skriva den där tvåan. Så att vi säger helt enkelt att U effektiv, lika med U RMS, lika med U R hatt genom roten ur 2. Och på samma sätt I Erik är lika med I RMS, lika med I R hatt genom roten ur 2. Tar vi det här, då ser vi att vi kan skriva effekten PR då som lika med U E gånger I E istället. Och då kan vi jämföra det med P lika med U gånger I som vi hade för likström. Då. Så att jag skickar med det här mest som en, jag vet inte, jag själv använder sällan RMS just av det. Det är bara en latmans version för att slippa skriva en 2. Typ, nu raljerar jag lite, men det läggs väldigt mycket vid
tid och vikt vid det här RMS-värdet när det bara handlar om en enkel matematisk kjolavink här då. Så har ni bara ursprungsdefinitionen här med tvåan och vet vad toppvärdena är, så varför krångla till det med ytterligare en term, kan jag tycka. Men nu har jag skickat med i alla fall RMS-värde och effektiv värde heter det då, om ni stöter på det. Så, nomenklatur. Okidok. Just det. Då ska vi definiera en sak till vad gäller nomenklatur. Jag har lite frågor på chatten, men jag fångar upp dem strax. Jag ska bara köra klart nomenklaturen här. Vi kommer också göra så här att om jag har en admittans eller impedans, något zeta på det här viset, en last helt enkelt, ett element, och sen trycker jag in en ström eller mäter en ström Ingvar, och så får jag en spänning Urban här över. Så väguttaget, ja, då har jag 220 volt kanske, och sen får jag en ström på 4 ampere eller något. Då gäller följande, att om I är lika med I-hatt, och då kan jag svara på en fråga på chatten där, hatten är ju ett mått att förklara amplituden då. Så att vi använder det som en liten indikator på amplitud. Sinus omega t plus phi Ingvar, sådär. Och då kommer vi få en Urban som är U-hatt, amplituden, gånger sinus omega t plus phi Urban. Och så vill jag beräkna effekten för de här två, P, medeleffekten. Ja, den är ju lika med den här integralen då, och då skulle vi kunna sätta oss återigen och räkna, sätta in U av T här då, lika med U hat sinus omega T bla bla bla, gånger sinus bla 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 bla, göra integralen och räkna ut, det ska ni klara som ingenjörer, men jag tror inte vi behöver titta på när jag gör det, det står väl beskrivet i Sunes bok då. Och det visar sig helt enkelt. Nu plockar vi fram de här magiska tre punkterna som räddar de flesta. Kör vi integralen då, så visar sig att det här är sin tur lika med U-hatt gånger I-hatt genom 2. Och då skippar jag det här effektivvärdet. I boken kan det stå UE gånger IE här då, men jag tar det på det här viset. Amplituden för spänningen som ni kan mäta, amplituden för strömmen dividerar med 2, och sen så får man gånger en faktor cosinus phi Urban minus phi Ingvar här då. Det här är då det som vi kallar för effektfaktor. Så här fick vi ett begrepp till då. Så effektiv värde och effektfaktor, det här cosinusuttrycket. Vi har, vi kan titta på den här uttrycket här. Vi ser att om phi u och phi i är lika stora, om de är i fas kallar man det. Om phi urban är lika med phi Ingvar, då innebär det att cosinus phi u är lika med phi Ingvar minus är lika med cosinus 0 är lika med 1 här då. Och antar det här ett maximalt värde i trigonometrin. Så när U och I är i fas. Och vad gäller om U och I är i fas? Ja, då måste det vara en resistans här som inte har någon derivata i sig. Vilket innebär att den utvecklar maximal effekt. Då. Den blir så varm som möjligt. Och sen så kan vi också titta på när phi urban är lika med, eller låt oss bara skriva phi urban minus phi Ingvar är lika med pi halva här till exempel. Om de är maximalt ur fas. Så komplextalet, den ena spänningen pekar ditåt och strömmen pekar uppåt. Typ när det är 90 graders vinkel här emellan. De är så skevade som det bara går. Ja, då är den här faktorn cosinus phi urban minus phi Ingvar lika med 0.
Det innebär att den här lådan, den är rent kapacitivt eller rent induktiv. Det förbrukas ingen effekt där inuti, utan den bara lånar lite laddning under halva klockcykeln eller sinuscykeln. Och sen så skickar den tillbaka laddningen under andra sinuscykeln. Så det finns ett litet hjälpmedel med den här effektfaktorn då. Det var en fråga på chatten här om stora och små bokstäver. Ja, det är en smaksak. Jag brukar, för mig är fi en liten bokstav, så att då brukar jag alltid hänga med ett litet index där. Men visst, fi, stora Ingvar kanske skulle kunna vara ett mer konsistent sätt att indexera. Men jag lägger ingen vikt i indexerna så att säga, utan stort och litet, bara man kan läsa det på något sätt. All right, så vi har två definitioner, effektivare och effektfaktor. Den här följer med ibland, det finns lite uppgifter. De här slutsatserna är ganska intressanta. Att vi kan betrakta lasten som antingen någonting som förbrukar effekt eller någonting som bara lånar lite energi under delar av perioden då, och skickar tillbaka den sen. Förbrukar inget, bara lånar. Så det var en fråga om vilken metod jag föredrar, så den kommer vi till nu. Så ska vi se om vi hinner med exemplet idag, annars så följer det på föreläsningen imorgon på minuterna. Så vi inför nästa begrepp och där för vi papper ner på golvet. Så. All right. Vad var slutsatsen här? Integraler, bla bla bla, jobbigt, effektivvärden, bla bla bla, krångligt. Effektfaktorn, visst, nice, men fortfarande bara en nomenklatur. Låt oss helt enkelt plocka fram komplexa tal igen då. Det är det vi ska använda. Varför krångla med integraler och annat nu när vi har ägnat en massa tid åt att plocka fram komplexa verktygslådan då? Då säger jag att vi kan införa någonting som vi säger S är lika med P plus JQ på det här viset. Och jag kan alltså ta fram ett komplext tal S som kommer innehålla den här värmedelen P, som alltså någonting i resistiva delar som de facto blir varmt och göra av med effekt, förbrukar någonting. Och sen så har jag Q här som lånar saker under en viss tid. Den definierar jag på följande vis. Och nu är det någon slags, det här kan man ju bevisa förstås med hjälp av integral och annat igen, men om man bara förhåller sig till att det här är liksom känt, att U gånger I stjärna genom 2. Så att jag tar spänningen gånger strömmen och tar konjugatet på strömmen och dividerar det med 2. Då har jag det här S-värdet. Och då kan jag också skriva det här. Vi kan jobba vidare lite grann här. Det här kan vi skriva som U gånger, och sen så vet vi att vi har U genom Z, den här impedanslasten genom 2. Då är det där lika med konjugatet av en kvot är lika med kvoten av konjugatet. Så att det här kan jag skriva som U-stjärna. Och sen så kan jag skriva tvåan Z-stjärna. Sådär. Och då har vi komplextal gång konjugat. Och då har vi U-kvadrat genom 2 Z-stjärna. På det här viset. Och stjärna är konjugat. Fråga på chatten. Vi använder inte streck som konjugat, för det betyder medelvärde för oss. Det är inte heller raketforskning att visa att det här då i sin tur är lika med Z gånger absolut I kvadrat genom 2. Sådär. Så istället för att hålla på med alla hattar och annat här då på tidigare och effektfaktorer, så räcker det bara att definiera det här uttrycket S lika med det här. Jag kommer då få fram ett komplext tal, säg A plus JB för att ta något exempel. När jag har räknat ut med mitt Z och mina strömmar som jag har fått ut genom kretsberäkningarna. Och identifiera rakt av P från det här komplexa talet och Q från det här komplexa talet.
Vi inför lite begrepp. Ska se. Ska jag bara så det blir helt rätt också. Ja. Just det. Så S kallar vi för komplex effekt. Ja. Och den mäts i watt. Absolut S är det som vi kallar för skenbar effekt. Och den mäts i storheten volt ampere. Och Q kallar vi för reaktiv effekt. Effekt. Och mäts i volt ampere reaktiv. Och P är aktiv effekt. Så W mäts den i då. Och P är alltid större än lika med 0. Det kan ju vara värt att tillägga då. Det är en 2, ja. Förlåt, det var väldigt liten Z här. Ursäkta. Ja. Z, kom fråga på chatten här. Z är ju impedansen i den här lådan som vi mäter på här. Det här är vårt testcase här. Vi har ett I och ett U över en låda. Och Z är då det som vi definierade som impedans tidigare. Alltså den här modellen. Någon form av parallellkoppling, seriekoppling som innehåller en resistiv del och en så kallad reaktiv del. Så ja, så definitionsfråga. En svart låda, vi kan rita den här också då, på kanten här. Vi har någonting som vi har räknat ut. Vi har ett Ingvar genom den och vi har ett Urban över den. Och så vill vi förstå hur mycket effekt, hur varm blir den här och hur mycket eventuellt ligger och skvalpar i den här reaktiva lånelådan då. Som antingen kan vara någon spol eller kondensator då, som tillfälligt har energi då. Då tänkte väl jag, ska säga, vi har lite ont om tid så frågan är om vi bara ska skjuta ut det. Vi skriver så här, exempel. Och så tar vi upp det imorgon istället så det är inte så stressigt nu. Klockan är redan 11.59. Jag skriver PowerPoint där för de som vill läsa på då. Men vi kommer köra det exemplet första minuterna imorgon då.